Jag är ögonbryd. Jag ser hemskt ut. Det är inte cosplay, det är meningen. Bästa jag någonsin har gjort. Det är så himla skönt faktiskt. Det känns som jag är flintskallig, men jag är inte det. Jätteskumt faktiskt. Nej, men jag har varit på möte med min cosplaygrupp. Och det har jag video på. Tänkte visa lite vad vi gör. Det var innan fotoshooten. Det var en lite kort video. Så att det är inget speciellt, men ja. Här kommer den. Nej, jag vet inte. Så fick man in den där typ, tänkte jag. Säg hej, Hanni! Hej! Säg hej, Mori! Hej. Säg hej, blablakund! Blablakund! Hej, Kusama! Jag pekade inte, jag glömde bort... Ah! Nej! Kom här! Kom här! Stay away! Mori, hjälp mig! Haha, det är bra. Du vet, vi är bästisar. Det är bra. Best friends forever! Best friends! I'll be your best! Vi är söta! Vi gjorde inget! Jag ska inte se mer på delet, jag lovar. Nej. Oj. Kom du. Älskling. Nej. Det här blir världens bästa video, för jag bara... De där ser jättegoda ut. Ja, sure. Det är liksom main event till allting. Jag är ju det, det är så underbart! Ja. Här ska vi fota snart, vi väntar på att alla ska vara klara. Och vi ska göra te, för de måste finnas inte kopparna. Så kan vi fotoköpa. Vad ska du göra på te? Te? Spelar en roll? Det ser ju... Det ser en stor roll! Det spelar en jättestor roll! Eller rosa, eller vad... Hur ser te ut? Vad är det här? Vad är det här? Brun. Jag har sett gult te en gång, så här på Kinas restaurang. True story, bro. True story, bro. Jag går och kollar på bandet här, varför vi ska sega. Tawaki! Varför vi sega? Jag letar efter ett epsyl. Gör jag! Okej, jag letar efter sina glasögon. Jag har inte till glasögon. Jag tog bara den vita. Det går att photoshoppa. Ser extra dåligt dock i de här. Ja, det går att photoshoppa som sagt. Ska vi se vad fotografen gör. Och andra helgen. Oj, vad kom jag emot? Det var jag. Dåligt, dåligt! Hur går det fotografen? Är du redo? Taggar vi? Prata med mig. Hon smickar sig medan vi väntade. Jag ser ut som en transa. Du är en fin transa. Det var det jag sa. Det är bra. Skilling power. Yes, propist. Ska jag åka kalla Ada för Ella förut? Ja. Oh. Det var deprimerande. How dare you? Jag såg du fel eller vad hände? Va? Vad hände? Såg du fel eller blev det bara så? Ada kollade ner sig. Nej, vi lyckades! Propist! Ge mig buss. Gå in och posta Camilla och se om hon gör någonting. Jag tar den här och filmar. Håll kameran, jag gör det. Nej. Vänta, jag täcker ansiktet. Flytta, eller jag först. Dammit. Dammit. Jag är klara. Jag gick inte med epsyl. Men fuck that shit då. Fyra, jag skickar ju det. Du är fin ändå, vi har Photoshop. It's okay, we have Photoshop. Ja, men seriöst, jag vet att man säger det. You don't see natural beauty anymore. Ja, men tack, tack, tack. Åh, så tårt under mig. Så. Vad tårt under dig? Ja. Vi lurade dig, vi fick dig. Jag tittade inte. Och jag tog det baka, det gör jag aldrig. Det är bara annars lätt. Va? Victory. Gick hon på det? Ja, vi gick på det. Vadå? Jag håller i kameran så här och Camilla bara. Jag måste henne så. Hon bara, jag bara. Ja. Filma hennes skamsna face. Filma cupcakes. Vad är det jag gjort?
Han säger bara ett. Han råkar sig fel förut också, det är okej. Du kan stiga av det. Vi ska filma du. Ja, och det var typ det. För där på att lägga ut en till med några klipp och lite musik bakgrunden. Ungefär som där. Där kom video jag gjorde. Men ja, vi får se om vi gör det. Jag orkar inte egentligen. Men ja, imorgon är det fredag. Och då kommer Therese hit. Och då så, Therese är hon som jag pratade om förut. Hon som fotar och gör smink och sånt. Så att då så ska hon sminka mig. Och så ska vi sminka henne också. Och så får ni se hur hon gör. Det är faktiskt jättekul. Så att det ska bli spännande. Ja. Men det var inte så mycket mer jag hade att säga. Det får vi vänta i helgen så får vi se ifall jag lägger ut någon video på sminkning och sånt. Men ja. Hejdå. Alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena.